Hur kan man veta att en sjörövare är svensk? Nej, jag vet inte. Han har en svart lapp över bägge ögonen. Jag tänkte säga det. Ja. Och den här då. Varför häller norrmännen flår i tvättmaskinen? Flår? Ja, flår då. Vad är det för? Flår är sånt som du har på tänderna. Ja, flor? Ja, i vaskemaskin. För att få vitare kläder eller? För att inte få hål i strumpor då.